Jag heter Carina Andersson och jag jobbar som enhetschef här på Ålundsgården, hemtjänsten och nattpatrullen Nykroppa. Ålundsgården är ett vård- och omsorgsboende som har två avdelningar. Vi har en hemtjänstgrupp som utgår härifrån också, så det är ett bra samarbete mellan de som bor inne och de som har hjälp via hemtjänsten. Vi har två vårdkatter. De vet vilka de får gå in till och inte får gå in till. Så de är så kloka. Jag heter Jenny Fogde och jobbar som undersköterska på hemtjänsten här i Nykroppa. Och jag tycker att det är väldigt bra att man alltid har många kollegor runt omkring sig. Så att man alltid har någon som man kan ta hjälp av. Ibland så går jag in och aktiverar och spelar lite bingo och så. Och det är väldigt uppskattat med lite guldkant. Jag heter Linda Högberg och är IFO-chef på IFO, vuxendelen, både för ekonomigrupp och vuxengrupp inom socialförvaltningen i Filipstad. Vi har ett stödboende i Nykroppa, Skanshöjd, där vi har personer med missbruksproblematik. Jag heter Ulrika Oskarsson och jag jobbar som boendestödjare. En vanlig dag på Skanshöjd innebär att de som bor där, de åker på sina samtal som de har inplanerade. Vi har städdagar, vi planerar matinköp, åker och handlar tillsammans. Vi har även aktiviteter, vi tränar, vi åker ut, lite utflykter, fiska. Försöker ha det så hemmalikt och mysigt som möjligt. I Nykroppa är det många som arbetar ideellt. I Folkets park har dansrotundan rustats och nu erbjuds olika typer av arrangemang där och den kan även hyras. Runt fantastiska Hornkullens silvergruvor har en vandringsled rustats upp i samarbete med Filipstads kommun. Kommunen erbjuder föreningar som underhåller leder en ersättning. En obemannad livsmedelsbutik finns tillgänglig dygnet runt och där kan man hitta det mesta man behöver både snabbt och lätt. Jag heter Peter Karlsson Buttrich, jag är vd för Robust AB. Hjärtat i vår verksamhet kommer alltid att vara Nykroppa. Det är här som bolaget bildades, det är här som allting har utvecklats ifrån. Den nya investeringen som vi har gjort i maskinparken har ökat kapaciteten, den tekniska kapaciteten med 300% mot den tidigare. Det som vi är stolta över här nu, det är att vi har gjort de här större investeringarna i den här fabriken. Framtiden ser jättefin ut för bolaget. Det är en del utmaningar såklart, men det finns mycket större möjligheter än svårigheter. Som ni har sett i filmen så har vi en hel del som vi är stolta över i Nykroppa. Vi har en hel del kommunal verksamhet, vi har vår lilla livsmedelsbutik, vi har ett rikt föreningsliv och framförallt så har vi de här vackra vyerna som ni ser bakom oss med Östersjön. Och framförallt Åsa så har vi socialförvaltningens verksamhet här. Ja men precis det har vi och Nykroppa är ett väldigt bra ställe för våra verksamheter att ligga. På det. Dels så finns det personer som bor i Nykroppa som jobbar i verksamheterna, men det är också nära in till Filipstad och det finns bra med bostäder och skola och sånt där, så att Nykroppa är helt enkelt en bra ort att leva och verka i.